Mår ni bra? Ja. Ja, underbart. Det är vi som har tagit över Mimelavet. Ja. Vi är ett gäng artister från Cirkus Cirkör. Jag heter Jesper Joe. Här är min vän Feffe. Hej. Okej. Vi har ett gäng kockar där inne också. Vi tänkte bjuda er på en riktig rock'n'roll-middag. Dinner show for life! Men först måste jag bara fråga er. Are you ready for some showtime? Ja! Ja, jag har så mycket vaxar i öronen. Are you ready for some showtime?